Vi har pratat om kanaler, vi har pratat om innehåll, vi har pratat om targeting och målgrupper och sånt. Det finns ett format som vi inte har nämnt alls idag faktiskt, hittills. Ett format som har fullkomligt exploderat under de senaste tiden. Podden har ju haft liksom ett upp- och nedgång. Alla pratade poddar för ett antal år sedan. Då startades det och sen så fick den en liten nedgång. Och nu känns det som att podden är tillbaka på riktigt. Nu är det liksom inte bara såna här two dudes talking poddar eller två tjejer som pratar, utan faktiskt både företagspoddar och relevanta innehållspoddar som kommer dag efter dag. För två dagar sedan så dök Q-Parks parkeringspodd upp. Och den får liksom någonstans ge beviset på att podden har mainstreamifierats. Q-Parks parkeringspodd handlar om allting du vill veta när det gäller parkeringsavgifter, parkeringsböter och en parkeringsvakts vardag. De har säkert gjort ett bra insiktsarbete och har en målgrupp. Men när företag och organisationer som de släpper podcast, så måste vi också inse att vi behöver förstå vad det är, hur man gör, vad det finns för någonting man ska tänka på. Kanske minor och sånt som man inte behöver gå på för att misslyckas. Och då finns det inga bättre att berätta om detta än Matti Palm från Green Hill Relations och Gabriella Lahti från Gabriella Lahti Media, som båda två har en enormt lång erfarenhet att hjälpa företag med just det här. Så välkomna upp på scen. Tack. Tack. Gabby här kan man presentera som en av Sveriges mest erfarna poddproducenter. Jag brukar säga ibland så här att alla kan podda, och sen så brukar jag mumla lite så i mungipan att om Gabby, ja, klipper dem efteråt. Och Matti, han är den supererfarna mediestrategen som ni kan komma till honom om ni vill veta var, när, hur och varför du ska podda. Tack. Helt enkelt. Vi ska prata om dels ljud- eller poddexplosionen eller ljudrevolutionen, för det är ju ett större sammanhang det här också. Och sen ska vi försöka nischa in oss lite på företagspoddande. För jag räknar med att det är ganska många här som är kommunikatörer och jobbar på företag. Så vi tänkte begränsa det lite så. Hoppas det är okej. Börja med ett exempel på det här. Det här är poddar som vi har gjort var en för sig eller tillsammans åt olika uppdragsgivare. Bara som exempel, har du någon du vill lyfta fram? Ja, alltså jag har jobbat väldigt mycket med World Economic Forum. Och det är en organisation som är väldigt stor och inte alla har koll på vad de gör. Och det World Economic Forum har, det är att de har väldigt mycket redan inspelat material från stormöten, paneldiskussioner eller från intervjuer som de kanske har genomfört för att de skulle lägga ut en artikel på nätet. Och det de gjorde några år sedan, det var att ta hjälp av producent för att skapa olika poddar med olika teman och på så sätt ta in det här materialet som de redan hade istället för att det ska ligga i en databas någonstans och samla damm. De kanske blev lite mer öppna också för andra, ja, än de som kommer på konferenserna. Ja, för sen spred de sina poddar via sociala medier och fick nya lyssnare på det sättet. Så nu är det människor som vet mycket mer om dem och hur de arbetar som aldrig hade en koll förut. Mm. Jag skulle vilja lyfta fram en podd också som heter ABB Power Talk, eller ABB kanske man ska säga. Det roliga med den är ju inte kanske att lyssna på den för oss vanliga människor. Men det roliga med den tycker jag är att den har en sån väldigt smal målgrupp på kanske 8-10 personer i varje land i hela världen som beslutar om att köpa in liksom den här jättestörsta infrastrukturen av högspänningsutrustning som typ transformatorer, som ja, den typen av grej. Och det tycker jag är jätteintressant att man kan tänka så också. Att hittar man rätt målgrupp så behöver den inte vara stor för att vara helt rätt. Och det är ganska typiskt med poddar. Faktiskt. Vi ska återkomma till det, tror jag. Så varför ska man då podda? Ja, men det är ganska enkelt. Öronen är ju oftast lediga. Hur många här orkar få in en till bokstav i sina liv?
Om man tänker på all text som vi ser från att vi vaknar, vi tar upp mobilen, vi åker till jobbet, vi ser reklam överallt, vi ser text överallt, vi jobbar, sen åker vi hem och det sista vi gör när vi ska sova är att vi tittar på mobilen och vi ser text och bilder, men text. Nu finns det ju ett sätt att nå människor genom det andra sinnet, vilket är då öronen, hörseln. Så att utnyttja det, speciellt då om det är företag eller organisation. Nu kan du sprida ditt budskap på ett annat sätt än bara via text. Mm, jag håller med. Det är verkligen det grundläggande argumentet för poddande. Och såklart att det också öppnar upp för att man lyssnar samtidigt som man tittar på något annat, till exempel en väg. Ja. Man kör bil. Eller, man tränar, eller man är i tvättstugan, eller man lagar mat. Eller sånt där som kanske är tråkigt blir roligare för att man lyssnar på en podd samtidigt. Yes. En perfect storm. Det är nu det händer med ljudrevolutionen. Poddar har funnits i så här 15 år kanske. Varit lite av ett så här entusiastmedium för många. Men ni som gillar statistik som jag och har grävt i svenskan och internet har säkert sett vad som har hänt. Nämligen att nätet håller på att ta över våra lurar i stor omfattning och att det är nu det händer. Det här är då andel av internetanvändarna som lyssnar på ljudbok, lyssnar på podd, lyssnar på nätradio, lyssnar på Spotify. Och det ser man ju här att sen för 3 år sedan så var det en tredjedel som lyssnade på podd och nu är det varannan som lyssnar på podd. Och jag tror inte att det här har att göra med att de här formaten driver varandra. Har man Spotify i telefonen, man har med sig telefonen, man har med sig lurarna, då är steget ganska kort till att också börja lyssna på poddar. Spotify generellt har ju drivit podd ganska länge nu det senaste året ganska mycket. Söker man på en artist så får man ju inte bara låtar och skivor eller liksom album och så, utan man får ju också poddar från den artisten i samma sökresultat. Självklart når det ut i en ny målgrupp eller en bredare målgrupp. Det är också intressant tycker jag att man pröjsar, eller liksom parentes egentligen, att man betalar för Spotify, man betalar för Storytel för att få ljudböcker och de har också poddar i sina appar. Så det finns ju liksom, ja, betalningen finns där, sen går den kanske inte till de som lägger dit poddarna, men det ändå finns liksom betalningsmodeller för det här. Från lyssnarhåll också. Men om man ska sammanfatta det så lyssnar de flesta på podd idag. Och det, sen kanske man inte ska stirra sig blind på det här med var, om man lyssnar man i podcaster, appen eller SR Play. Eller min mamma som är 73 tror jag. Alltså hon lyssnar ju på USA-podden. Ja, lyssnar du i podcaster, appen eller SR Play? Ja, jag vet inte, säger hon. Varför skulle hon bry sig om det? Det är inte relevant. Liksom. Men hon kan lyssna på det där och hon gör det. Så att det är ett brett medium idag. Om man tittar lite på, det ska inte bli jättemycket statistik, men lite måste jag få prata om. Den här målgruppen, 16-25, där är det fler. Det är den enda åldersgruppen i svenskan och internetundersökningen där fler lyssnar på podd än som lyssnar på en sån här radio som man har i en låda. Och det är ändå, ja, det är ganska stort tycker jag. Lite mer statistik. Sista nu. Okej, sista. Jag tror att Sverige är världens poddigaste land. Och det är jättesvårt att få tag på statistik över det här, tyvärr. Men om man gräver i det som finns så kan man titta på världens största hostingtjänst för poddar som heter Libsyn. Och deras nedladdningsstatistik. Och då ser det ut så här. USA, UK, Australien, Kanada, Sverige. På 5:e plats. Och det är ju inte viktat efter befolkning. Och sen kommer sådana där länder som Tyskland, Japan, Frankrike, Indien. Och så finns det ju, det kan ju se olika ut på olika sådana här hostingtjänster. Men de är störst och
Jag tror vi kan lita på att Sverige ligger i topp. Det är ganska vanligt att lyssna på podd i Sverige jämfört med andra länder. Varför är det så? Ja, men alltså, jag tänker att det kan ha mycket med att göra att Sveriges Radio valde att storsatsa på poddar några år sedan. Och det var ju strax efter att några kommersiella aktörer hade blivit ganska stora, fått många lyssnare på kort tid. Så de här två faktorerna tillsammans gjorde att svenskarna fick upp öronen för podcast. Och det började skapas den här boomen som vi just nu befinner oss i. Det har ju bara ökat sedan dess och jag tror att det kommer att öka ännu mer. Så att, det är nog mycket det här med Sveriges Radio, att det blev bra kvalitet, innehåll som liksom var genomtänkt. Och då fick ju alla andra konkurrera med det också. Du tror att det driver andra och skärpa sig? Ja, men absolut. Mm. Ska vi kolla på vilka poddarna är? Mm. Här har vi då enligt poddindex de 10 största poddarna i Sverige just nu. Och då ser vi att ungefär hälften är kommersiellt material och hälften är public service ägt av Sveriges Radio. Och det som är lite charmigt just nu med poddar är att vem som helst kan egentligen hamna på den här topp 10-listan. För vem som helst kan podda. Så att just nu så finns ju chansen att... Jag skulle vilja säga en sak som jag hörde när jag cyklade hit i morse. Så lyssnade jag på en podd som heter The Feed som handlar om poddande. Och lite mer statistik. Alltså du lovade. Och där sa de att nej, men det är ju inte, det är Libsyn som ger ut den, så det är de som har statistiken. Så att vi kan lita på den. Det är inte de stora poddarna som har flest lyssningar. Det är de små poddarna som är så många så att de har flest lyssningar. Det finns alltså en extrem long tail när det gäller poddar. Och det ska man, det är en sån där liksom sanning som man ska ha i huvudet om man funderar på att satsa på podd. Så då cyklade jag där och så tryckte jag på mitt headset och sa hej, eller vad heter man? Hej Siri, säger man det? Hej Siri, anteckna. Och så vad ska jag anteckna? Och att de största poddarna är inte de som är flest. Och nu börjar Siri bara för det. Är inte de med flest lyssningar. Så att jag skulle komma ihåg att säga det nu. Och det var också en sorts interaktivitet med poddande som kanske blir vanligare. Sorry, utvikning. Men jag tycker att man ska tänka på att i sin målgrupp så kan målgruppen kan ju vara ganska smal. Nu är det här en podd om stickning och liksom kulturell stickning sådär. Mycket tror jag. Och den är säkert stor i sin liksom, målgrupp och sådär. Men den, hos lyssnaren så kanske den landar mellan Filip och Fredrik och P3 Dokumentär när man lyssnar. Så att det här gäller mycket kommunikation, av olika sorters kommunikation. Men för poddar så blir det så tydligt att lyckas du nischa din målgrupp smalt så kan du bli stor i den. Jag menar, ni är ungefär, jag försökte räkna här förut, ni är mellan 150 och 200 personer här inne. Och vi har ju jobbat ganska mycket med den här presentationen, som ni ser, med alla färger och sånt. Att vi kunde, det är ungefär lika mycket jobb som ett poddavsnitt. Och så skulle man nå 200 personer med ett poddavsnitt, om vi gjort liksom bra kvalitet poddavsnitt. Och det hade ju varit grymt att nå er med det poddavsnittet. Och då hade statistiken visat 200 personer, och är man van vid vanlig marknadsföring kanske man tyckte att det är lite. Fast det beror ju på. Om det hade varit er vid något så hade det ju varit intresserade personer av det vi pratar om. Hänger ni med? Ja. Vi lyssnar på Nordic Knitting bara innan vi går där. Fick du se mycket gamla plagg? Hade de sånt hemma som de visade dig eller? Mm, hon, den gamla gudmodern eller urmodern, hon hade mycket och många bilder på hur många barnbarns barn som helst med hennes stickade kläder på sig. Ja. Grymt. Hade du något mer där? Nej, kör vi det. Allting handlar ju då, om man ska podda, att få kontakt med sina lyssnare. Annars är det ingen idé. Och det är ju så att öronen är lediga, så det finns en möjlighet att mer eller mindre gå till sängs med sin målgrupp. Väldigt många lyssnar ju på podd innan de ska sova. Och det är ett perfekt tillfälle att få dem att tänka på dig eller ditt företag eller din organisation det sista de gör innan de träffar John Blund. Det här är vad Linda som är 35 år säger i anledning till varför hon väljer att gå och lägga sig med podden Skäringer och Mannheimer.
Det jag gillar med dem, det är att de är ärliga med, alltså som Mia, hon har typ ätstörningar, hon har haft ätstörningar och hon är öppen med och berättar det. Ja, men det känns som man är deras kompis typ, så att man kan gå och ta en kaffe. Man ringer Mia och bara, Mia kom, vi tar en kaffe och snackar skit. Är det några som känner igen sig lite? Att man kommer lite nära folk när man binge-lyssnar på så här 10 avsnitt och 1 timmes avsnitt av något liksom, som man har råkat fastna för. Man tycker att det är deras, alltså jag tycker att det här är mina kompisar liksom, fast de har ingen aning om vem jag är. Så det är det som är grejen. Bli kompis med din målgrupp, bli kompis med din kund, samma sak. Sammanfattning, varför man ska podda innan vi går in på hur man gör. Öronen är lediga. Yes. Den här smala målgruppstänket gör ju att för en del kan det vara extremt effektivt att podda. Du går till sängs med målgrupp. Perfekt. Yes, såklart. Man kan använda innehåll man redan har, som med World Economic Forum. Och vi befinner oss i en boom just nu. Lyssnarna finns där. Det enda som behövs är mer bra innehåll. Ja, jag tycker det finns utrymme för fler poddar. Ja. Helt klart. Hur gör man då? Först tänkte jag bara säga lite kort om jag skulle starta en privat podd, så kanske jag inte skulle göra så som vi nu ska prata om, utan då skulle jag kanske tänka lite annorlunda. Om jag säger att jag skulle göra en podd om hur man odlar chili i växthus och sen gör en stark sås av den chilin, då skulle jag tänka att ska jag lägga min tid på att redigera, på att kanske åka iväg till en studio och ringa in gäster, eller ska jag liksom lägga den energin på att göra dubbelt så många avsnitt, så blir det kanske jättebra när jag har kommit upp i 40 avsnitt. Där börjar min podd lyfta liksom, för att jag har lärt mig att producera dem utan att klippa och sådär. Så skulle jag göra om jag skulle göra en privat. Men som företag så tror jag inte att det är en bra idé, utan då är det bättre att kanske lägga ner lite tid på att göra en produktion som håller högre kvalitet. Så det tänkte vi prata om nu. Ja, det finns ju då olika format, olika innehåll, kvalitet och teknik, om man ska använda studio eller inte, ska man redigera, vilka som ska prata, hur lång ska en podd vara. Det är frågor som vi ofta får ju, när vi träffar någon som vill göra en podcast. Jag tänkte vi börjar med att spela upp 2 olika klipp som egentligen i grund och botten är samma sak. Det är 2 personer som pratar med varandra, i det här fallet 2 killar pratar med varandra. Och det första exemplet kommer från Nemo Hedéns podcast som heter Nemo möter en vän, när han träffar kända personer och pratar med dem. Men du i alla fall, du är oskuld. Jag är äkta bröst. Ja, du är äkta bröst. Du är oskuld och singel alltså. Ja. Hur ser du på det? Har du ingen ambition att skaffa en kille? Eller tycker du bara om och... Eller du har ingen så, tankar om det alls eller? Alltså jag är ju 26 liksom. Jag kommer vara 30 om 4 år. Mm. Men jag, alltså, jag har världens tillitsproblem. Ska vi lyssna på nästa klipp först eller vill du säga något om det här? Ja, men vi lyssnar på nästa då. Så kan ni lägga märke till hur de arbetat med storytelling annorlunda här. Det här är från Heavyweight podcast som är ägt av Gimlet Media i USA. Det är de du brukar stalka för att få komma till. Ja, jag har fortfarande inte fått något svar. What's that children's game where everyone goes around the chairs? Musical chairs. Musical chairs. And everyone sits down. Mm-hmm. And you're like, oh, that friend of mine became a CEO. These 4 friends are like EVP, SVP, senior whatever at their things. That friend of mine wound up sitting in the president of Estonia's chair. And then you're like, the music stops and you're left standing. Ja, här har man då liksom tänkt ett varv extra med storytellingen. Man har liksom tajmat musiken så att när han säger the music stops så stannar musiken. Men i Nemos podcast då är det mer liksom han har jobbat med att han sitter ner och pratar med den här gästen. Lyssnaren är som en fluga på väggen. De kanske sitter i ett kök, de kanske sitter i ett badrum. Det är inte det som är grejen. Grejen är att de pratar om sina grejer och sen ligger han ute. Den podden har ju många lyssnare. Men jag skulle säga att den kanske är lite på gränsen till att jag inte skulle kunna höra. Alltså, om jag cyklar i korsningen Vallalavägen vid stadion där och så är det massa trafik. Och så då kanske jag behöver höja volymen så är det typ ont i öronen. Det är ett bra test på kvalitet för övrigt om man vill. Så att lite för dålig kvalitet på själva ljudpratet eller om man kör bil på motorvägen. Ja. Medan den här andra som där de har lagt mycket krut på redigeringen. Och pausat i hans snack och allting säkert. Det är ju liksom arbete. Varje ord är understruket. Liksom, ja, men exakt. I ljud. Men det här är ju 2 olika format ju. Det här är ju 2 olika format. Fast egentligen är det samma. Det är intervjuformatet fast det är på olika sätt. Mm.
Men det finns ju, man kan ju ha en podd, kan ju ha format som är liksom att man som World Economic Forum i paneldiskussioner, eller man är ute på gatan och pratar med människor, eller vissa sitter ju helt själva och poddar. Det är också ett format. Teknik då? Det är ju så här bara, vi ska ju inte gå in och prata teknik, men jag skulle säga att tekniknivån börjar att man kan faktiskt spela in en podd så här. Det blir faktiskt helt okej. Okay. Om man inte blåser i mikrofonen utan håller den under haken. Det här klippet ni hörde när Linda berättade varför hon gillar att lyssna på Skäringer och Mannheim, hon som låg i sängen där. Det var jag spelade in så här med min mobiltelefon bara. Så det blev jättebra ljud. Ja. Det var inga konstigheter. Och så kan det vara mycket dyrare, såklart. Men det är egentligen inte en fråga. Liksom, utan då kan man tänka sig till exempel studio. Vad tycker du om det, Gabi? Är det något som du rekommenderar? Alltså, det beror helt på det. Men om man, okay, om man ska ha en person som man vet, en professor typ, i någonting jätteavancerat och man vet att de gillar att prata väldigt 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 länge, då kan det vara bra med en studio för att det blir så att det sätter ramar. Då vet den här personen att det är mer som ett schema liksom, att jag kan inte prata här länge som helst. Men om man skulle besöka den personen på sitt kontor, kanske en babbla hur länge som helst, måste man akademiker, läkare, vilka mer har vi sådana typer som precis, man behöver liksom rama in liksom, ja, lite. Men den andra kanske blir lite spaka av att hamna i studiomiljö och då är det bättre att sitta i en soffa någonstans. Ja, men alltså, man måste ju inte vara i en studio. Det går ju lika bra att sätta sig under ett bord och ha massa filtar runt omkring och kuddar bara för att liksom stänga in ljudet i det här lilla området där man sitter, eller ett bibliotek. Det gör större skillnad än tekniken, såklart. Eller inte såklart, men det är väldigt viktigt att tänka på att om man har dålig teknik och så är man i ett konferensrum med tre glasväggar, eller bra teknik och så är man i ett konferensrum med tre glasväggar, kommer inte funka. Men om man går in i en garderob med en iPhone, då blir det ganska bra. Ska man redigera, Matti? Tycker du ingen det? Vill höra dig liksom smacka, såklart. Eller säga hela tiden. En del tycker det är charmigt liksom, med oredigerat. Men nej, det finns ingenting bra med det, såklart. Det är alltid bättre att redigera. Sen kan man välja bort det av olika skäl, såklart. Vilka som ska prata i en podd då? Är en fråga du brukar få? Ja. Jag, som jag sa, jag brukar säga att alla kan podda. Men, nej, men jag vet inte, vad tycker du? Alltså jag tycker att om det är ett företag till exempel som ska ha en podcast, bestämmer sig för att vi vill göra en podcast. Ja, vem ska prata då? Men vi har en vd som brukar typ vara den som vi har citat i våra pressmeddelanden. Okej, men är den personen verkligen rätt röst utåt? Det kanske är roligare att använda någon som arbetar på företaget som är rolig och charmig eller vet hur den personen ska använda berätta teknik på ett bättre sätt än en torr vd. Alltså, nu har jag inget problem med vd här. Alltså. Men vad en torr vd bara kanske lite. Har. Hur lång ska en podd vara? Ja, en podd ska vara hur lång? Nej, men det finns inga rätt och fel där. Alltså, det, är ju, det går inte att säga så här lång ska en podd vara. Det är väl många som frågar det. Så här, stämmer att en podd ska vara 25 minuter eller 23 minuter? Eller? Nej, det stämmer inte. Vi skiter inte. I den frågan så kör vi ja, på. Det stämmer inte. Man får välja. Det här är en fråga som folk glömmer att ställa till oss. Som är väldigt viktig. Och det är själva spridningen med en podd. Och det ska vi inte gå in på detalj här överhuvudtaget, för det handlar ju allt annat här om, eller väldigt mycket. Men det man ska tänka på, det är ju till exempel att en podd vill ha prenumeranter. Varje nytt avsnitt kan ge nya prenumeranter. Så att man ska se till att sprida en podd för att få prenumeranter. 25-30% som kommer att lyssna på ett avsnitt kommer att lyssna på andra avsnitt också av den podden. Så det är lite grundtänk i hur planerar jag spridningen av en podd. Är det 5 minuter kvar nu ungefär? Bra. Framgångsfaktorer. Mm. Om man liksom ser vad är det som gör... som liksom, och återigen, man ska ha i bakhuvudet för att det ska gå bra. Och då skulle jag säga... Fortsätt podda. Eller, ja. Eller fick jag ta den nu? Ja. Fortsätt podda. Ja. Ge inte upp. Alltså, tro inte att du ska få 1 miljon lyssningar bara för att du har lagt ut 3 stycken avsnitt. Utan... håll ut. Det kommer också organiskt växa lyssnare allt eftersom tiden går. Mm. Nya avsnitt är det som ger. Och sen en annan sak är att hålla formatet. För att podd är liksom en överenskommelse med lyssnarna. Och podd är ganska speciellt för det är så linjärt. Det enda lyssnarna kan göra är att sluta lyssna på något sätt. Jämfört med text, man scannar den. Video, det är ofta kortare delar. Och, alltså, man kan bara förlora folk. Och det Om man inte håller överenskommelsen om vad det här är för sorts podd så riskerar man att tappa lyssnare och prenumeranter. Så det tycker jag, håll formatet, fortsätt podda.
det är ganska bra. Om du ska sväva ut kan du ju förvarna lyssnarna om det. Typ avsnittet innan eller någonting. Ja, verkligen. Jättetydligt. Det här är ett undantagsavsnitt. Lyssna på nästa om du inte gillar intervjuer. Jag kommer ihåg Filip och Fredrik intervjuade någon gång. Gud, alltså, jag höll på... Ja, det var när jag lyssnade på dem för flera år sedan. Men ni förstår lite vad jag menar. Det, liksom, vad är det här? En del undrar lite så här, är detta en fluga med poddar? Visserligen bloggar är ju fortfarande stort och sådär, men det känns ju kanske lite som att luften har lite gått ut. Men vi säger nej på den. För... Hej Google, berätta om min dag. Hej Matti. Klockan är 13.33. Just nu i Stockholm är det 9 grader och molnigt. Idag kommer det att bli molnigt med temperaturer mellan 6 och 9. Snart kommer det. Ha en underbar dag. Här är de senaste nyheterna. Från Break It Daily, klockan 1.05 idag. Det här är Break It Daily. Jag heter Katarina Andersson och jag har varit på besök hos Swish idag. Poddar kommer såklart att integreras i det här. Ni hörde också att Katarina Andersson på Break It, det lät ganska, det var så en människa som pratade. Det är några år kvar kanske tills vi tycker att Google pratar lika liksom skönt. Så att de kommer ju behöva content för det här. Och precis som när jag pratade med Siri i morse och sa anteckna det här som jag lyssnade på, hörde i den här podden. Det blev ju någon sorts interaktiv podd. Jag menar, jag tror inte att tända och släcka lampor genom att prata med en sån här knappar, tycker jag. Jag gillar knappar. Det är ganska mycket enklare liksom. Men just det här med ljudintegrationen, det kommer ju att finnas något där, såklart. Vad tror du, Gabi? Ja, men alltså, verkligen. Det kan ju vara... Vad var det vi sa innan här? Det skulle kunna vara så att du inte vet vad du ska laga för middag. Okay. Hej Google, vad ska jag laga för middag? Hej Matti. Varför spelar inte jag upp den här podden för dig med de senaste tipsen på middag? Och efter podden så kan jag skicka dig receptet om det är någonting du är intresserad av. Okej? Okay? Jag kan extra knäcka. Jag ska bara... Jag tycker AI är ganska rolig röst. Ja, nej, men det känns ju som att de här behöver ju lite riktiga röster i sig. Som den. Det är charmigt. Ja, det var det vi hade. Ja, det var allt. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag tror vi hinner med en fråga. Om det är någon som har en fråga. Nej, ni har inga frågor. Ja, där var den. Var? Där? Ja, den nya poddaren här. Det här att man kommer så nära in, finns det liksom vetenskapligt kollat hur bra det är egentligen? För det känns ju otroligt bra som varumärke att vara så otroligt nära hjärnan. Vet man det? Eller jag bara... vet inte. Det, men det låter ju som att det är jätteintressant. Man skulle kunna hjärntvätta folk, absolut. Ja, vi får fixa någon som får... Är det någon annan som har hört något om det? Att det skulle finnas någon undersökning som... Nej. Sorry. Vi får googla upp det. Nej. Ni sa ju förut det här med att en podd kan ju ha 200 lyssnare och fortfarande vara väldigt värdefull för lyssnarna. Men hur gör man till exempel för att kommersialisera då en podd där räckvidden då anses viktigt för annonsörer till exempel? Finns det något sätt man kan liksom uppa podden trots att den kanske inte är jättestor? Spridningen, liksom PR-jobb. Ja, det finns nog ingen. Men att få tillräckligt... Nej, vänta. Vilken del är det? Är det att få tillräckligt mycket lyssnare eller sälja in en liten podd till sponsorer? Eller? Sälja in en liten till sponsorer. Ja, det går. Fast jag tror att det enklaste... det är ju ofta enklare att kanske starta en podd än att sponsra någon annans podd om man tänker i smala målgrupper. Men det borde... Ja, det där är en intressant fråga, för det borde ju också då finnas möjlighet till ett tajt samarbete för att göra en sån sak. Så att jag har inget svar igen, men jag men förstår vad du menar. Men det har inte kommit igång än. Väl? Många sponsorer vänder sig till stora poddar och vet de att det här är många lyssningar. Men det där tror jag kommer bli vanligare och vanligare, att sponsorer också vänder sig till små nischade poddar. Ja, det finns ju helt klart en poäng med det. Precis som folk sponsrar det här evenemanget där med grejer i den här salen. Där. Så, ja. Den som är sugen på att starta en podd, testa... 5 snabba punkter, hur gör man för att åtminstone testa?
Jag tycker att man ska ha en lite längre plan än att göra till exempel 3 avsnitt. Man ska tänka en säsong innan man utvärderar. Annars kan man utvärdera kanske hur bra det lät. Ja, visst, göra 3 avsnitt och sen spela 3-2-1 om man vill ha något som är lite bättre först som släpps. Men det är liksom, det är ett tips. Hålla format, alltså bestämma sig för ett format och hålla sig till det. Ja. I alla fall till en början och inte göra såna utsvävningar. Förenkla det för sig. Så att man liksom, för det är kontinuiteten och prenumeranterna ligger inbyggt i systemet. Så att då gör det tillräckligt enkelt det ofta. Alltså, ha inte 3 intervjuer i varje avsnitt. Gör 3 avsnitt. Mm. Eftersom det är liksom... Men det är ju ganska enkelt och billigt, så att det är ju också ett typiskt format att testa och kanske trimma in ett tag. Så. Inte sitta i ett kök, utan sitta i en garderob. Ja. Det är ett bra sitta tips. I en garderob. En studio eller en... studio eller garderob. Ja, eller? Bra. Ja. Var är 5? Har du något tips? Hosting. Ja. Hosting, ja. Använd Libsyn. Powered by Libsyn. Men finnas överallt. Alltså se till att man finns överallt. Att man finns på Spotify tillgänglig, man finns på iTunes, man finns på de andra också. Liksom. Mm. Spotify nummer 2. Alltså Apple Podcast är nummer 1. Spotify är stort idag på poddar, ska man komma ihåg. Det är jätteviktigt att finnas där. Tack så hemskt mycket. Tack.